Välkommen till en ny vecka med oss. Vi är i vecka för vecka. Och i denna vecka är vi i vecka 35. Magen här. Ja, det växer och sånt. Så det knakar. Ja, det växer så det knakar. Mm. Det gör det. Och bebisen känns som att den är på utsidan nästan. Ja. Man kan nästan få tag i armar och ben. Eller hur? Och, ja. Verkligen. Alltså, det är oj, nu syns de där tråkiga grejerna i trappan. Vi kan visa de tråkiga grejerna i trappan. Då är ju... Jag har fått en sån här tensmaskin. Jag har alltså jätteont i ryggen. Så jag har fått en sån här tensmaskin som det sätter på ryggen här. För jag har ont ända hit upp. Jag hade ju den flera timmar igår. Och det lindrade faktiskt. Mycket mer än vad jag trodde. Mm. Jag har oftast inte ont när jag vaknar på morgonen. Och nu har vi varit vakna i typ 4 timmar eller något. Ja, det är ingen som vet vad klockan är, så du behöver inte säga det. Nej, men jag bara tänkte om vi hade ju sovmorgon i morse. Du brukar ja. Inte ha. Nej. Nej, och så gick vi upp typ 20:10 eller något. Ja. Ja, så nu är klockan 2 någonting. Ja, 3. 3. Ja, i alla fall. Vi går runt här och typ... ja, men allting går i slow motion, det var när inte hemma, eller hur? Jaså. Känns så. Ja, okej. Tala för dig själv. Okej, men allting går i alla fall i slow motion för mig. För ja. Allting jag ska göra tar 100 år, känns det som. Ja. Ja. Så, och nu är det ju så här att 37 dagar kvar idag tills ja. Bebisen kommer. Mm. Och jag vill bli klar med alla förberedelser så att vi har 30 dagar att vila innan förlossningen. Mm. Mm. Så därför så känns det ganska angeläget att jag får så mycket gjort som möjligt på ja. De 7 dagarna. Vilken tur att du har lite hjälp då. Ja, ja. Nu kan jag visa här vad vi har tagit fram från vinden. Mm. Här är bebisens vagga som vi ska packa upp idag. Mm. Mm. Så det är lite så här smårörigt här hemma idag. Vi har skänkt bort hur mycket saker som helst som vi har bestämt oss för att vi inte kommer att använda. Så att det har varit folk här och hämtat. Mycket bättre än att slänga, att återanvända saker och ting. Ja, det är du duktig på. Mm. Men nu, vad ska vi göra nu då? Grilla? Ja, först ska vi äta. Ja. Grilla. Grilla. Du ska fixa sparris. Ja. Så vi får följa med när vi fixar maten. Det kommer lite korv som vi ska grilla. Tråkigt att filma. Nej. Jo, det är det. Det är inte alls tråkigt. Sluta nu. Nej. Jo, var inte så grinig. Kolla, det är sparris. Ja, patetiska jävla sparris är det. Askul att filma. Det är asgott. Ja, men det ser för jävla tråkigt ut. Och så är det korv. Ja. Jävlar, och jag. Victor tycker inte jag ska filma sparrisen för att han tycker inte att det är Instagram worth it. Men vi ska inte vara på Instagram ändå, så. Nej. Du behöver sända mer filter. Ja, men den är väldigt, väldigt god i alla fall. Så, nu har vi ätit och jag tänkte att jag skulle fixa lite grann. Vi ska skänka bort det här babynästet som min mamma har gjort. Så ska hon sy ett nytt till bebisen. Och sen så ska vi sätta upp lite bebislakan. Jag tycker att de här ser lite solkiga ut. Så det syns nog inte här, de är lite gulaktiga bara. Från typ bebisskorv och annat. Kanske någon kräk eller något, jag vet inte riktigt. Så att jag ska tvätta upp dem här och köra mitt lilla vanish-trick som jag gör. Som även funkar på typ köttfärssås och alla typer av bärfläckar och sånt. Koka upp vatten, häller i det i en hink så här. Och sen en halv skopa vanish ungefär. Och så trycker jag ner kläderna där i. Och så brukar jag låta kläderna ligga i till nästa dag och så tvättar jag det. Här är tanken att bebisen ska sova. Och den här är också lite solkig. Så den ska vi också köra lite vanish-trick på. Och sen har vi den här bedside-cribben som bebisen ska sova i också. Vi håller på att tvätta upp lakanen till den. Och så ska vi testa att sätta upp en sänghimmel här idag. Och se hur det blir. Och nu har detta blivit min sida av sängen. Victor tycker det är så sorgligt. För att han vill gärna ligga nära bebisen. Det där ser lite konstigt ut. Ja, det blir jag kommer ju tro att det är ett spöke som står där ja, mitt i natten. Jag kommer bli rädd. Jag kommer inte våga sova. Nästa kanske bebisen, tänker jag. Jag måste sova med spöket. Alltså, det blir ju lite kanske för mycket ja. I ett så här litet hörn. Ja, men jag tror vi får ta det en annan gång. Nästa bebis i ett... Ja, men vi ska ju ha en spjälsäng här sen. När vaggan inte passar längre. Ja. Då kan vi ha sänghimmel. Ja, visst. Mm. Ska vi ta bort den igen då? Nej, till sänghimmel. Nu har vi i alla fall fått av den här. Så nu ska vi tvätta upp detta.
Och sen så ska vi vika bebiskläder och stoppa i garderoben här på bebisens sida. Här har Viktor offrat alla sina kläder för att bebisen ska få en... Det är jag som har lagt den där, för jag blev så trött på den. För att de höll på och skrek när de lekte med den, så jag satt, nu får den sitta i buren här. En elak mamma du. Ja, jag är så elak. Här borta går vi. Det här är en sån tv-kopp. Ja, vi går hit bort för att jag... Det blir superrent i kröken. Om någon vill köpa en bomberjacka så kan du köpa den väldigt billigt. Varsågoda. Så, då häller du vatten här i. Dan, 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 dan. Nu häller jag i vatten. Häller du i vatten? Häller du i människa. Ser du att det börjar bubbla lite där? Jag har gjort det här massor ungefär. Ja, nu kommer det bli rent, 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 rent. Det blir superrent i kroken. Som han sa på Kanal 5 var det, tror jag, för ytterligare sen. Så det var en göteborgare som sålde en massa bra grejer. Här blir, som vi säger på göteborgska, här blir superrent. Nu ska jag röra runt lite så här. Så att det kommer överallt. Så, då ska jag vika bebiskläderna här och stoppa in dem i garderoben. Viktor har tvättat upp alla kläderna. Och eftersom inte vi vet om det är en flicka eller pojke, så har vi tvättat upp allting vi har i storlek 50, 56 och 62. För att då har vi helgarderat oss. Så jag tänkte jag skulle försöka med på en lite speciell vikning för att vika kläderna i kit. Då har jag vikt 5 såna här kit med babykläder i neutrala färger. Och de här har jag tänkt att 2 stycken av dem ska få följa med till BB. Resten av kläderna viker jag enligt KonMari-metoden. Då ställer man kläderna upp så här. Så tar de inte så mycket plats, så de är väldigt enkelt att se ovanifrån. Och sen får vi ju se om det blir en flicka eller en pojke, ifall klänningarna kommer komma till användning. Eller ifall de kommer sitta på Isadoras dockor. Så, nu har vi vikt ihop alla bebisens kläder här. Så har vi även valt ut 2 set med kläder som bebisen ska ha med sig till BB. Nu vankas det myskväll här, vi ska äta lite yoghurtbar och glass. Men först tänkte jag att ni skulle få se en liten snutt från när vi var på Lost City tidigare i veckan. Det kommer här. Hej! Hej allihopa! Idag så är vi i Örebro. Ja, jag har precis kommit till Örebro. Ja, vi ska stanna här en natt och bada på badlandet här. Eller hur är det? Ja! Ja! Oj, parkering! Har du fixat parkering? Gud vad bra Isadora! Jättebra! Jättebra, tack! Hej! Nu ska vi åka! Vi ska åka i den röra luften. Vi ska få se. Är det så att ni är det här? Kära örebroare! Som jag kommer på Youtube nu. Ja! Yeah! Nu ska vi åka... Rutschbana? Ja! Ja! Vim, ska du med? Ja! Ja, gå då! Nu kommer vi, okej? 1, 2, 3! Hej, vad tyckte ni då? Toppen! Det kommer bli jättekul! Och så kommer åka jättekraft, så kommer du vara med. Så är det!
roligt och så snurra och snurra och snurra. Kväll med jordgubbar. Jag kan ju inte äta godis och... Börja om när vi pratar. Va? Det är fortfarande blött i sängen. Oj då. Ja. Ska du inte ta bort det ur din blogg? Att det är blött i sängen? Ja, ska du inte... Det är ju vattnet som har gått. Oh my god. Ja, du kan ju berätta om det, vad min första reaktion var. Det var så här att det är en gammal fläck i sängen och så bestämde jag mig för att jag skulle göra rent det med mitt vanishtips som jag tipsade om förut. Och så kom Viktor hem och så bad jag honom att han skulle ta med en handduk upp för det var lite blött fortfarande. Undrar du inte varför det är blött i sängen eller skulle fråga jag. Och han bara, är det vattnet som har gått? Nej, det är inte vattnet som har gått. Nej, ja. Här, ja, Viktor är ju supertaggad på att vi ska föda barn här som är snart. Ja, och jag har ju haft förvärk i 2 nätter i rad nu så det skulle ju faktiskt inte vara helt orimligt ifall bebisen bestämde sig för att titta ut nu. Så sjuk är det. Nej, men det var ganska kul ändå att du var det första du tänkte på att det var vattnet som hade gått. Tack så jättemycket för att ni tittat på den här vloggen. Ni får jättegärna tipsa om mat att ta med till BB. För nästa vecka behöver vi packa BB-väskan. Och då behöver vi också förbereda för någonting som man kan äta som inte behövs värmas i mikro på förlossningen. Alternativ till pizzabullar. Ja, pizzabullar är det som vi har tänkt just nu då. För att man ska kunna äta dem kalla och varma. Men jag har gjort pizzabullar så jag har ingen aning om det blir bra eller inte. Men vi testar det i alla fall om inte ni har något bättre förslag. Tack så mycket. Hej då. Ska vi vinka eller du syns nu? Så här ser det ut i vanliga fall. Så här, kan man ha en sån där Instagram versus reality? Jag tycker du är jättesöt. Det fick inte jag. Älskar dig. Hej då.